Elbilsbolaget Tesla hamnade i strålkastarljuset i veckan när VD'n tweetade ut att han tänker avnotera bolaget med prislappen 420 dollar per aktie. Vi ska ta här, kika lite på vad är det som har hänt och vad händer framöver? Hoppar vi in i det så bara det första är ju att det är ganska kontroversiellt att en VD tweetar ut någonting sånt här högst spekulativt att han tänker ta det privat och att han har en investerare eller flera som är villiga att betala det här. Så var han har fått prislappen 420 från och vem är investerarna? Är det är högst oklart. Marknaden köpte ju inte det här riktigt. Aktien handlades under veckan mellan 340 och upp som högst mellan upp till 380. Men det är ju en bra bit ifrån 420 som är det påstådda av noteringspriset. Mot slutet av veckan synade marknaden ordentligt och aktien handlades ner. Men vad är det då som har lett fram till det här? Jo, tar vi och kikar lite i böckerna, senaste fem åren, omsättningen i översta raden har ju ganska kraftigt stigit. Så man har ju fått igång en produktion och säljer lite elbilar. Men det som bekymrar är ju resultatet. Förlusten växer också ganska kraftigt. Och man ökar bara på den här nettoskulden, man sitter med en stor skuldbörda och man har ett kraftigt negativt kassaflöde. Så det brinner pengar i bolaget. Man har liksom dramaturgiskt tagit sig till den här point, eller poängen där vi nu står vid klippans brant och funderar på vad som ska liksom hända i bolaget. Vi måste ha pengar, vi måste lösa en finansiering. Avnotera då kanske är ett alternativ, möjligt få in en investerare eller flera som nu villigt sitta långsiktigt med i bolaget. Så att det är lite drastiska åtgärder han tar till sig och tweetar ut det här. Och det liksom gör det än mer spännande att bara följa Varför Twitter nu ut det just nu och varför just det här priset? Och varför tror inte marknaden på det? Så då står vi vid ett investeringsläge där aktien högst troligt måste röra sig i någon av riktningarna. Antingen om det nu blir så att uppköpet går igenom Då är det ju en bit ifrån det här 350 idag till 420. Ungefär en uppgång på 20%. Om det nu inte går igenom, marknaden synade, ja då har vi ju ett bränt förtroende och dessutom kan vi ju ifrågasätta de legala konsekvenserna av att en VD sprider det här ryktet. Vilket kan ju få aktien att falla på. Det gör det väldigt häftigt. Ur ett investeringsperspektiv så kan det antingen gå kraftigt uppåt eller kraftigt nedåt. Att det skulle stå still härifrån känns lite osannolikt. Det händer för mycket i bolaget. Och vi märker också att det är fler som handlar i Tesla-aktien men också en hel del handel kring Tesla derivat. Både på lång och kort sidan. I vilket fall är det ett spännande läge i bolaget. Vi kommer att fortsätta följa det här framöver för att se om man nu får igenom det här uppköpet eller om det faller platt och aktien förblir på börsen. Fortsättning följer, jag säger tack så mycket för mig.